armén börjar nu. Skynda dig till hjälteplatsen. Och välkommen till Göteborg. För 5 år sedan stod jag här iklädd en kemigrön tröja och hade ingen aning om vad som väntade mig. Idag när jag ser tillbaka vet jag att den dagen var första steget i ett stort Chalmersäventyr. Kanske har ni samma förväntningar idag som jag hade då. Att Chalmers ska ge er en bra utbildning och att ni här ska få lära känna nya vänner. Jag ska säga er att Chalmers är det och mycket mer. Ni har först och främst en lång mottagning framför er. Men sen började det stora äventyret att utforska Chalmers bästa pluggplats, campus godaste kaffe och kanske en och annan ny sport att testa på. En av er kanske står på scenen nästa gång ett av spexen framträder. Eller deltar i kortegen nästa gång den rullar. Här finns möjlighet för alla att göra någonting av det de vill i sin Chalmers-tid. Mitt tips till er är att göra det till ett stort äventyr. Det är med 5 Chalmersår i ryggen som jag med glädje välkomnar er till Chalmers gemenskap som jag har fått uppleva under de här åren. Jag tillsammans med kårledningen kommer göra allt vi kan för att du ska trivas under dina år på Chalmers och få uppleva ditt livs äventyr. Om jag någonsin kommer lämna Chalmers äventyret återstår att se, men ert äventyr börjar nu. Nollan, nu får du skynda dig upp till campus.
Norrland. Äntligen har du lyckats ta dig hit till Göteborg och till Chalmers. Välkommen. Mitt namn är Axel Westberg och jag sitter som ordförande för mottagningskommittén här på Chalmers. Jag och mina medsittande tillsammans med de 16 olika nollkommittéerna här på Chalmers på de olika sektionerna har jobbat ända sedan januari med en massa olika personer för att få till det här 4 veckors spektaklet som vi kallar för mottagningen. Sittningar, pubbar, företagsevenemang, idrottsevenemang, pluggfikor. Det finns massor att göra för alla typer av personer. Och den här mottagningen tillför just dig, Nollan. Vi vill verkligen ha in dig som del av den här gemenskapen vi har på Chalmers som vi älskar. Vi ger dig de här 4 veckorna för att du ska kunna ta reda på vilka du vill umgås med, vad det är du älskar att göra och vad du vill få ut av din tid här på Chalmers. Så att du med engagemang och stolthet kan kalla dig själv för chalmerist. Vi i mottagningskommittén hade inte stått där om inte vi tyckte att de mottagningar vi har fått uppleva hittills har varit en av de mest roliga, mest spännande, mest händelserika perioderna i våra liv. Och vi har gjort allting för att er mottagning ska bli så bra som möjligt och ännu bättre än det vi har upplevt hittills. Så välkommen till mottagningen 2021, Nollan. Det är dags för er att ta del av det bästa Chalmers har erbjuda. Nu kör vi! Hej! Jag vet att det är lite många intryck på samma gång nu och det kan vara lite svårt att ta in alltihopa.
Mottagningen är intensiv och det är viktigt att hålla energinivån uppe. Ta den här mottagningsbaguetten så orkar jag de sista biten också. Nu kan vi det här. Nu kan vi det här. Bra.